Hej och välkomna tillbaka till Svenska sevärdheter. Idag befinner vi oss på en plats där historia möter natur på ett ganska oväntat sätt. Vi ska utforska bilkyrkogården i Kyrkemosse utanför Ryd. En av Sveriges mest unika och fascinerande sevärdheter. Här i de djupa småländska skogarna vilar hundratals gamla bilar från 1940- och 50-talen mitt i naturens famn. Den här platsen har en intressant och lite mystisk bakgrund. På 1940-talet började Åke Danielsson, en lokal bilhandlare, samla ihop gamla bilar som han senare använde för att sälja reservdelar. Med tiden förvandlades hans samling till vad vi ser här idag. En bilkyrkogård där skrotbilar smält samman med naturen. Det som gör bilkyrkogården i Kyrkemosse så speciell är just hur naturen har börjat ta tillbaka marken. Här ser vi hur träd växer genom bilkarosser, hur mossan täcker motorhuvar och hur tiden har skapat ett fascinerande samspel mellan mänsklig teknologi och naturens kraft. Vissa av dessa bilar har stått här i över 60 år. Om du är bilentusiast kan du fortfarande känna igen modeller från märken som Volvo, Saab och Opel. Många av bilarna kommer från tiden efter andra världskriget, när bilismen verkligen började ta fart i Sverige. Idag är bilkyrkogården i Kyrkemosse en symbol för både mänsklig aktivitet och naturens återhämtning. Det är en påminnelse om hur även de mest robusta maskinerna till slut måste ge vika för tidens gång. Men det är också en plats som drar besökare från hela världen som fascineras av detta märkliga möte mellan det förflutna och naturen.
nästa gång du befinner dig i Småland, varför inte ta en tur till Ryd och upplev denna annorlunda sevärdhet själv? Och glöm inte att prenumerera på kanalen och dela videon om du gillar att upptäcka Sveriges dolda pärlor. Tack för att ni tittade. Vi ses i nästa video. Ha det bra. Hej då.